Egentligen skulle jag kunna ta med vilken film som helst utav mästerdemonregissören Stanley Kubrick på den här listan. Men jag har valt två har jag på min lista. Men jag tänkte vi börja med en film som hade ett stort chockvärde när den dök upp på 70-talet, nämligen Clockwork Orange. That is Alex and my three droogs. That is Pete. Clockwork Orange som bygger på en roman av Anthony Burgess, en fullständigt ofilmbar roman egentligen. En sorts framtidsdystopi om en väldigt elak pojke som beter sig illa. Dessutom pratar alla ett väldigt så här påhittat språk, en sån här kokonoltott språk kan man säga i boken. Stanley Kubrick han lyckades ju få till det här på ett alldeles makalöst sätt mot alla odds. Det handlar om huliganen Alex som han är ett riktigt odjur den här grabben och tillsammans med sina kompisar så drar han runt på stan och slår folk i sank för sitt eget höga nöjes skull, vilket ju är extremt osympatiskt kan man tycka. Å andra sidan så älskar man den här Alex från första bildrutan, vilket är väldigt så motstridiga känslor, men det är så rasande skickligt gjort att man bara gillar honom. And what's so stinking about it? Och sen så är filmen den här konstiga, jag vet inte vad jag ska föreställa, men kanske är det som 70-talet föreställer sig, mitten på 80-talet ungefär, en sorts framtidsvision som vi redan har passerat. Det är fantastiskt coolt gjort. Clockwork Orange, även det är en klassiker kan man säga.